Pågatågen är kanske Sveriges mest igenkännliga lokaltågsystem. Sedan 1983 har de lila tågen förbundit Skånes städer. Från början bara i gamla Malmöhus län, men numera på snart sagt alla järnvägar i länet. 2025 nådde antalet pågatågsresor 27 miljoner. Och från de ursprungliga 12 stationerna har nätet nu växt till 83 stationer fördelade på ett 10-tal linjer. Men det är inget gott som inte för något ont med sig. Och på vissa sätt kan man säga att pågatågen har fallit offer för sin egen framgång. Tågen är byggda för kortare resor, och även om de till skillnad från pendeltågen i till exempel Stockholm eller Köpenhamn har toaletter ombord, kan det ändå bli obekvämt att resa längre avstånd med dem. Den längsta sträckan som går att åka med ett enda pågatåg enligt nuvarande tidtabell är från Helsingborg till Simrishamn, en sträcka på drygt 2,5 timme. Men det är nog ytterst få resenärer som faktiskt åker hela den vägen. Vilket leder oss steget närmare det egentliga problemet med pågatågen. Det problemet illustreras faktiskt också rätt bra av den längsta linjen i systemet, som alltså tar 2 timmar och 34 minuter enligt gällande tidtabell. Norr om Malmö har den här linjen en rent lokal karaktär och körs för att kunna trafikera de små stationerna längs vägen, orter som Glumslöv och Hjärup. De som ska från Helsingborg till Lund eller Malmö väljer förmodligen Öresundståget, som går att åka på samma biljett och bara stannar i Landskrona och ibland Kävlinge längs vägen. Faktum är att under vissa tider på dygnet kan vår hypotetiska resenär spara ungefär en kvart på att ta Öresundståget till Malmö och sen byta till pågatåget där. För söder om Malmö har man inget val. Ska man från Malmö till Simrishamn måste man ta ett tåg som stannar överallt, och det kommer att ta 1,5 timme oavsett. Men det är egentligen inte heller det riktiga problemet. Jag tror att medelresenären är intelligent nog att förstå att olika järnvägar har olika förutsättningar, och att Malmö-Simrishamn aldrig kommer kunna ha samma trafikering som Malmö-Helsingborg. Folk är införstådda med att pågatågen är lite långsammare och trafikerar mer lokala stationer än andra tåg. Det är en viktig och tydlig del av konceptet, att de har använts av kommuner och region för att återuppliva de gamla stationssamhällen som är så många på den skånska landsbygden. Problemet uppstår när det blir inkonsekvent och samma typ av tåg börjar köra på olika sätt. Se på det här exemplet. 2 skyltar på Triangelns station som visar 2 olika pågatåg som snart ska avgå norrut. Tänk att du är på väg till Hjärup till exempel och behöver veta vilka tåg som stannar där. Ett av de här 2 tågen gör det, men på skyltarna står det bara Malmö, Burlöv, Lund för bägge. Ingen information om mellanstationerna längs fyrspåret. Om du går över till tidtabellerna, som järnvägsstationer faktiskt fortfarande har i Skåne trots covid, märkligt hur det funkar, så ser du att situationen är lite bättre. De olika avgångarna är färgkodade och visar vilka tåg som stannar på mellanstationerna, men sättet de gör det på lämnar lite att önska. Tågen som stannar visas i lila med vit text, och de som kör igenom i lila med vit text plus svart understrykning. Det är inte helt lätt att se skillnad utan att titta riktigt noga, och när du väl har gjort det kanske redan ditt tåg har hunnit komma och gå. Det här var inte ett problem under större delen av pågatågens historia. De har från allra första början varit tänkta som lokaltåg som ska stanna på alla stationer. Och under de första 20-30 åren gjorde de just det. Senare började ett antal tåg köra utan stopp mellan Malmö och Lund, och trafikeringsmönstret har ändrats en del genom åren. En period på 2010-talet stannade hälften av tågen i Burlöv och Åkarp och andra hälften bara i Hjärup. Och sen fyrspåret öppnade 2023 har de varit uppdelade i de som stannar på alla mellanstationer och de som bara stannar i Burlöv. Sedan ett tag tillbaka kör tågen mot Helsingborg via Teckomatorp också utan stopp mellan Lund och Eslöv. På helgerna finns det tåg från Malmö med slutstation Kävlinge som antingen kör via Lund eller Lomma. En lösning på det här problemet hade kunnat vara att bara ändra referenspunkterna på avgångstavlorna så att det står något annat än Burlöv på de tåg som trafikerar mellanstationerna. I till exempel Storbritannien visar avgångstavlor i regel alla stationer där ett givet tåg stannar. Men deras avgångstavlor ser också väldigt annorlunda ut mot våra och tar upp mycket mer plats. Dessutom kan en sån lösning medföra egna problem. Det blir lätt för mycket information för en person som inte kan systemet utan och innan, och det är ju framförallt de som berörs av problemet till att börja med. Jag tror att en bättre lösning är den som finns i länder som Tyskland och sedan 2022 Norge. Där uppdelas tågtrafiken i tydliga kategorier. Lokaltåg stannar på alla stationer och kör korta sträckor. Regionaltåg kör längre och gör något färre stopp. Regionalexpresståg ännu lite längre och färre stopp.
Och intercitytåg förbinder storstäderna med få eller inga stopp mellan. Varje tågkategori har en färg som markerar den och varje enskild linje har ett nummer. På så sätt kan man enkelt se vilka tåg som kör åt vilket håll och trafikerar vilka stationer, utan att behöva läsa tidtabeller eller söka sin specifika resa. Vissa svenska lokaltågsystem, till exempel pendeltågen i Stockholm, använder linjenummer, men det finns ingen samordning mellan de olika systemen och i Skåne har man inte infört någon numrering alls. Nu kanske vissa av er har gått in på Wikipedia och sett att pågatågen visst har linjenummer. Linje 2 går till exempel mellan Halmstad och Helsingborg och linje 2+6 mellan Helsingborg och Simrishamn. Och varför finns det ingen linje 1? Om vi kollar på Skånetrafikens egen tidtabellsökning får vi svaret. Linje 1 är vad de kallar tidtabellen mellan Malmö och Lund. Linje 2 är all trafik längs Västkustbanan. Och linje 6 är trafiken från Malmö till Ystad och Simrishamn. Numren står alltså för fysiska delar av nätet och inte tåggrupper. Vilket är bra för att visa vilka tåg som går från en viss station. Men inte fullt lika bra för att visa hur tågen faktiskt kör. Den officiella linjekartan har lite samma problem. Den finns i 2 varianter, en mer geografiskt korrekt variant som används på stationerna och en kompaktare variant som sitter ovanför dörrarna på tågen. Men bägge två visar bara vilka linjer och stationer pågatågen kör till överhuvudtaget och inte vilka tåg som stannar var. Om man bara går på kartan skulle man till exempel kunna tro att det går att åka direkt från Stångby till Teckomatorp, varför man nu skulle vilja göra det. Och så sitter man där med skägget i brevlådan när tåget kör förbi 160. Vilket för oss till den här videons egentliga syfte. Jag har gjort en djupdykning i tidtabellerna och ritat en karta som visar det jag tycker behöver visas. Det vill säga hur tågen kör, hur ofta de kör och vilka tåg som stannar var. Jag kommer bespara i detaljerna, men det är värt att notera att jag inte har ändrat någonting i den faktiska trafikeringen här. Den här kartan visar, eller har i alla fall som mål att visa, hur nätet faktiskt ser ut idag. Det enda jag har hittat på efter eget huvud är linjenumren och de motsvarar tidtabellsnumren i största möjliga utsträckning. De tjocka linjerna på den här kartan kör en gång varje halvtimme och de andra en gång i timmen eller mer sällan. Som vi kan se finns det fortfarande en tydlig kärna i nätet runt Malmö-Lund och det finns 3 huvudlinjer som trafikerar det området. En går mellan Helsingborg och Simrishamn, en mellan Trelleborg och Kristianstad och en mellan Kävlinge och Malmö C via Lomma och Malmöringen. De 2 första ger en samlad frekvens på 1 tåg i kvarten som stannar på alla mellanstationer längs fyrspåret. Och det är också de enda tågen som stannar där. De 2 andra linjerna som kör Malmö-Lund, där den ena går till Åstorp och den andra till Helsingborg via Eslöv och Teckomatorp, stannar bara i Burlöv. Om vi hade det här nummersystemet skulle alltså vår tilltänkta resenär Triangeln Hjärup kunna se på kartan att tåg på linjerna 2 och 4 stannar dit den ska. Och så är det bara att kolla efter ett tåg med något av de numren. Ingen tidtabell eller reseplanerare behövs. Visst, det är ingen stor förändring och jag ska fritt erkänna att titeln på den här videon är lite åt clickbait-hållet. Men jag tror på allvar att det här skulle göra det mycket enklare att navigera genom systemet. I takt med att tågen blir fler kommer nätet oundvikligen att bli ännu mer komplext och då kommer bra vägledning vara nödvändig. Se på Stockholm där linjenummer är standard på all lokaltrafik. Eller på busstrafiken var som helst i Sverige, samma sak gäller där. Det går att definiera problemet annorlunda och se på trafikeringskoncept istället för bara enskilda linjer. Det går inte riktigt att jämföra pågatågen med system som Stockholms pendeltåg. Dels eftersom de rör sig över längre avstånd och dels eftersom de har en uppgift som varierar mellan lokal och regional trafik. Att de olika linjerna stannar på olika många stationer reflekterar detta. På sträckorna Malmö-Helsingborg och Malmö-Kristianstad går det som sagt även Öresundståg som är betydligt snabbare och går att åka på samma biljett. Så därför agerar pågatågen som rena lokaltåg där. För de som reser från Åstorp eller stationerna mellan Helsingborg och Eslöv är pågatågen det enda alternativet. Och därför väljer man att snabba upp de tågen lite grann genom att undvika mellanstationer på de mer trafikerade delarna. Detta gäller också för sträckan Lund-Eslöv, där tågen mot Helsingborg via Teckomatorp som sagt inte stannar. Men märkligt nog gäller det inte för Gunnesbo, som trafikeras av tågen mot Åstorp såväl som de mot Helsingborg och därför får en väldigt udda trafikeringstakt. Men varför stannar de mer regionala pågatågen då i Burlöv istället för att köra direkt mellan Lund och Malmö? Och varför gör även en hel del Öresundståg det? Sen fyrspåret öppnade är det bara vissa Öresundståg från Göteborgshållet som kör igenom Burlöv utan att stanna. All annan lokal- och regionaltrafik stannar här.
Detta kan verka motsägelsefullt med tanke på att målet med fyrspåret var att snabba upp tågen genom en högtrafikerad sträcka. Men svaret handlar om politik. Burlövs kommun var med och finansierade stationen som byggdes betydligt större än de andra längs fyrspåret. Och i gengäld krävde de ett visst antal tågstopp per timme. Burlöv planerar nämligen att bygga en helt ny stadsdel mellan Arlöv och Åkarp som kommer att kretsa kring stationen. Och vi kan redan nu se förtecken på det här som den nya entrén till Burlöv centrum och att bussarna har börjat avvika från Lundavägen för att istället köra rätt fram till stationen. Om de här planerna förverkligas kan Burlöv komma att bli för norra Malmö vad Hyllie är för södra. Och tågstoppen här kommer att kännas betydligt mindre meningslösa än vad de gör idag. Men det återstår väl att se. Så det finns alltså 3 trafikeringskoncept fördelade på 2 tågtyper. Det finns pågatåg som kör helt lokalt. Det finns mer regionala pågatåg och Öresundståg. Och sen finns de storregionala Öresundstågen som bara stannar på de största stationerna. Sen finns dessutom Pågatåg Express, vilket är pågatåg som kör enligt regionalt trafikeringsmönster längs stambanorna i rusningstid. Men de går att sortera in i det regionala facket. Att Pågatåg Express överhuvudtaget finns är lite av en nödlösning, för det finns inte tillräckligt många Öresundstågsätt för att möta efterfrågan. Tågresandet ökar kraftigt i södra Sverige och detta har skapat problem med begränsad kapacitet både för infrastruktur och fordon. Skånetrafiken är medvetna om det här och har haft planer på att föra över den regionala trafiken på en ny tågkategori som kan avlasta pågatågen. 2017 beslutade Region Skåne att införa system 3, ett trafikkoncept för tåg på de regionala sträckorna, främst Köpenhamn, Malmö, Helsingborg, men på sikt också till Kristianstad, Älmhult och Ystad, som skulle trafikeras av dubbeldäckartåg med plats för 800 resenärer. Upphandlingen av de nya tågen vanns av Stadler i februari 2020 med ett förslag på tåg liknande de som körs av Mälartåg och tåg i Bergslagen. Men Bombardier, som tillverkade de nuvarande pågatågen och även la ett anbud i system 3-upphandlingen, överklagade och vann i förvaltningsrätten, vilket ledde till att system 3 skrotades helt som koncept. Istället är planen nu att införskaffa nya Öresundståg som ska kunna sköta både den regionala och den storregionala trafiken, samtidigt som man bibehåller skillnaden mellan de två. System 3 har alltså blivit en del av Öresundstågstrafiken. Hösten 2025 tog de olika regionerna inom Öresundstågssamarbetet beslut om att starta upphandling av nya tåg, som förmodligen kommer bli klar 2027, om de inte gör fel igen vill säga, och runt 2031 ska de kunna sättas i trafik. Då kommer de existerande Öresundstågen vara över 30 år gamla, så nya fordon hade varit välbehövliga även om det inte var för kapacitetsproblemen. Men tills dess kan vi alltså räkna med samma nödlösningar som finns idag. Det är oklart om det problem den här videon förment handlar om, trafikering och vägledning till resenärerna, kommer att lösas även efter att de nya tågen har satts i drift. Utifrån mitt perspektiv blir behovet av tydligare linjeuppdelning ännu viktigare av det här. Visst, pågatågen kommer göras enklare, de kommer förmodligen alltid stanna överallt. Men den tydliga skillnad mellan regionala och storregionala tåg som system 3 hade skapat kommer att suddas ut helt när de två koncepten trafikeras med samma fordon. Det minsta man kan förvänta sig är att de gör skillnad på de två typerna i kommunikationen, och det verkar vara planen. Men linjenummer hade gjort navigeringen enklare på sikt och knappt kostat någonting att införa, utöver de miljoner som såklart ska ges till någon konsultfirma för att göra förstudier. De flesta kollektivtrafikbolag runt om i världen verkar vara överens om att det här är det bästa sättet att göra det på. Och det har dessutom en klar fördel när politikerna ska övertygas. Det är så här storstäderna i Europa gör, utom London då. Finns det en sak skånska politiker och särskilt Malmöpolitiker gillar, så är det ju att låtsas vara en storstadsregion. Tack för att ni tittade. Mina källor finns i beskrivningen som vanligt, och vill ni se mer av samma kan ni prenumerera. För ytterligare uppmuntran har jag nu dessutom en Patreon. Går ni med där får ni tillgång till videorna tidigare, en inblick i processen bakom och kanske något exklusivt material nu och då. Tack återigen, och glöm inte att gå på fel tåg ibland så ni får uppleva Burlöv.